Ja, hej. Och välkommen till Backbandets YouTube. Välkommen till Backbandets YouTube. Hej och välkommen till Backbandets. Jag tänkte vi skulle få dit de här fästena på baksidan och det här vinkeljärnet som är kvar. Så vi blir av med den. Så vi ska svetsa lite på skopan. Svicing little on the scope, som det heter på engelska. Det är en fin dag idag. Jag är prickad in så man får vara mitt i det här 30 graders värmen. Men vi ska hissa upp vinkeljärnet ovanför och sen sätta dit två stora BM-fästen. Och ja, nu får den där hänga ovanför där. Så svetsar jag på dem där och sen kan man släppa ner vinkeljärnet då i... Ja, det är ju, de passar ju liksom uppe på skopfästen. The scope fästes. Ja. Men ja, jag vet inte om jag ska, den där jävla hissen har ju börjat på sjunka, den här motorlyften. Han sjunker ner så sakteliga. Men om vi hissar upp han och så kanske man ska gillra fast han med någonting så slipper jag få den över mig. Men vi ska prova om vi får upp han i luften till att börja med. Ja, här har vi i alla fall fästena, stora BM. Och de kommer att ligga an mot den här sidan. Och det är ju här vinkeln kommer att ligga i det här haket. Så det är därför jag, när jag sätter på dem där först, då kan man bara släppa ner vinkeljärnet emot de här två topparna på dem där. Men nu ska jag fasa av de här lite grann. Inte, nu tänker jag inte ha så det här genombränning på såna här plåtar. För, men jag fasar i alla fall av det här lite. Så ska vi få väl fast dem. Så där, då blir det lite mer svets här i hörnet. Alltså sen blir det ju råge på det, men nu jag svetsar ju allting med 2,5 nu bara. Och Elga hade, om jag vet inte om jag sa ESAB, för de låg i en ESAB. Det är ESAB eller Elgas P48 om någon undrar det, 2,5. Så det har jag svetsat alltihop med hittills. Så det är, ja, jag har dem att fylla i botten med liksom. Men så där nu då. Nu blir det lite mer svets på dem där. Och nu är det ju, radien bestämmer ju var de här ska sitta. Men vi ska ju mäta ut dem för det ska ju vara 1000 cc. Så vi ska rita lite där på skopan får vi se. Ja, då ska vi rita ut det här får se. Och nu råkar det vara så precis så. Jag tror nämligen att den här plåten. Nej, men tack. Nu har jag sån tur här så den här plåten är 1000 precis. Och den sitter ju centrerad. Så då kan vi rita rakt ner från den. Tänker jag mig. Med hjälp av en sån här krita. Eller krite som de säger på engelska. Eller om vi rent av tar den här. Vi kan ju sätta den så där också. Så.
Där. Så där. Ja. Och den här vinkeln är precis en meter. Då är de där parallella. Sen är det ju radien på skopfäste som bestämmer vilken höjd han ska bli på enligt ritning. Då ska vi se. Nu har vi centrumlinjen först här som jag har märkt mig se. Det här är lätt att göra fel på. Men jag ser ju inte mitt bakom, så jag har flyttat ut 20 utanför där. Så jag ser att den här blir i linje efter det. Och bara vi får fast den så får vi mäta lite bättre. Men nu ska jag försöka gillra upp den här så han passar efter radien här på något vis. Ja, det är lite för högt till och med. Nu är ju den där runt skuren och sen är ju den här plåten stegbockad, så det blir ju lite att fylla här nere. Men ja, nu blir det här att fastna. Så jag tror vi sätter i fast en liten häfta där uppe. Och nu blir det tyst igen.
Då har vi precis 200 till den här toppen. Och de där är ju väldigt lika. Eller om vi tar här nere så är det 270. Eller ändå med det här innen. Ja. 270 är det här. Det är ju bra om skopan hänger. Men på de här gamla det blir ju plant humor. Men det kan man ju sätta det där fäste en decimeter högre så ligger skopa plant i alla fall. Så glappt som det är i alla busningar. Nej, men den där sitter där. Vi ska se om vi får till en till då. Det här är väl egentligen det rätta att mäta, för det är ju här skopan hänger. Och där hade vi 270 där borta. Ja, då ska vi ner lite grann. Ja, 1000 mm cc. Och sen är det som jag säger att han ligger från lite här då. Men det är ingen fara. Här ligger han emot hela vägen. Och ner i där. Så då drar vi på en lite till då. Så kan vi släppa ner det här vinkeln sen.
Ja, då tror jag att det håller att lyfta skopa i alla fall i det som är svetsat nu. Men det ska bli mer. Men nu ska vi se om vi kan få ner det här vankeljärnet. Vankeliron. Han ligger ju dels på de här hyllorna och sitter i den där kran. Ja, om det nu är så att kran sjunker så kan vi ju sitta här och vänta. Eller om jag ska se åt min lilla medhjälpare att vi släpper ner lite sakta. Så slipper vi vänta på det. Nu kan du fira ner. Öppna bara lite grann så han sjunker sakta av sig självt. Ja, så. Låt han vara så där. Låt han gå så där. Ja. Titta vad fint. Så ja. Då kan vi ta bort den här. Ja, så där då. Då sitter fästena på plats. Och det är vinkeljärnet. Då är ju i alla fall det som jag tänkte. Att grejerna sitter på plats. Sen är det som jag sa, sen är det bara massa mörjsvetsning. Och det är ju inte mycket att se på. För det ska svetsas. Ja, allting som kommer åt att göras som man står nu. Sen ska jag ju vända på den här. För vi ska ha på lite slitstål under. Men det blir en senare fråga. Nu har jag i alla fall, jag tappar inte bort grejerna nu i alla fall. Och det här, det räcker som det är svetsat nu så håller det att bära skopa alltså. Om man ska flytta på den i fästen. Så ja, det avslutar väl dagens avsnitt. Och vill du se mer sånt här då klickar du på subscribe. Så kommer det notis om nya filmer. Annars så får ni ha det bra, så hörs vi. Hi.